Och sen får de äta mer sweets. Jag brukar fråga mina kunder ifall de vill ha något hår. Och så brukar de ofta ha sweets. Titta här! Jag är tillbaka! Vill du ha något i håret? Sweets! Alltså, sweets är så satan nasch. Det är så billigt, jag kan göra en hårförlängning. Det smakar ju skit! Vad tänkte du på? Skit! Tänk på det jävla gott då!